Blocket.se, en av Sveriges största sajter, runt 5 miljoner besökare tror jag de har. Alla svenskar har en relation till Blocket, alla har köpt någonting eller sålt någonting på Blocket. Och Blocket är en enorm vinstmaskin för ägaren Schibsted. 471 miljoner tror jag man drog in förra året i vinst, det är mer än halva omsättningen. De finns på 22 marknader och är superduktiga på det de gör. Jag var med i en grupp en gång i tiden som ägde delar av Blocket innan vi sålde det till Schibsted. Förmodligen Helsingborgs Dagblads bästa affär någonsin. Men jag vet hur duktiga de är. Jag är jätteimponerad av Blocket. Men många har ju försökt utmana Blocket. Det har inte gått. Blocket har varit orubbliga. Det spelar ingen roll hur många gratissajter som har poppat upp, men ingen har liksom kunnat förmå leverera det som Blocket levererar, nämligen att dina saker blir sålda. Och det där är ju klassiskt hönan eller ägget. Du behöver en stor publik som är beredd att sälja och du behöver en stor publik som är beredd att köpa för att den där motorn ska gå igång. Och det är jättesvårt att komma från nästan ingenstans och åstadkomma det. Jag vet, vi provade med en annan tjänst som vi kallade för Rubbet, som var en tjänst där det var meningen att det skulle vara gratis att annonsera. Inte så mycket för att folk är snåla, men för att när du tar bort den ekonomiska transaktionen så sänker du friktionen och massor av andra spännande saker ändå. Anyway, det lyckades inte. Men nu tror jag Blocket är lite svettiga. I USA så har Facebook sedan en tid tillbaka drivit en tjänst som heter Marketplace. Det är alltså precis som allting annat på Facebook. Det är en liten avdelning under Facebook där, precis som du kan titta på video, så kan du kliva in i en köp- och säljmarknad. Inte det som finns i grupperna idag, för det har vi ju kunnat göra länge och det funkar väldigt väl i vissa grupper att vi kan köpa och sälja mellan varandra. Men det här är mer strukturerat. Det är mer som Blocket inbäddat i Facebook, fast utan att du behöver betala för annonserna och med Facebook enorma publik på plats. Är ni med? Det där kan ju vara det som löser upp den här hönan eller ägget knuten. För här finns ju folk, här hänger folk. Kan vi skjuta in saker att köpa och sälja in i det flödet där de redan hänger, så skulle det här kunna bli ett enormt hot emot Blocket. Jag sa att Marketplace har funnits i USA ett tag. Man experimenterar jättemycket på den marknaden. Man vill se vad man kan göra med biljettförsäljning. Man öppnar upp för företagen att börja annonsera på Marketplace. Man vill kliva upp i värdekedjan. Man försöker höja kvaliteten på annonserna och gör jättemycket jobb. Men en annan sak man gör med Marketplace är att man då flyttar ut internationellt. Och nu verkar det som om Sverige står för dörren. Men det var egentligen inte det jag tänkte prata om. Den här nyheten om Marketplace i Sverige, den kom redan i fredagskväll, så att den är ganska mogen nu. Men jag tänkte ta ett annat perspektiv på det, och det är vad som händer med ekonomin på en marknad när en gratisaktör flyttar in, eller när en nästan gratisaktör flyttar in. Och i USA så finns det en sajt som heter Craigslist. Ja, den finns över hela världen, men det är i USA den började och det är där den har gjort störst skillnad. När Craigslist började liksom ta fart i USA runt 2004-2005 där någonstans, så tjänade de amerikanska dagstidningarna, ska vi säga så jag inte ljuger, 16 miljarder kronor på eftertextannonsering, alltså köp och sälj som låg i slutet på tidningen. Classifieds kallas det i USA. De tjänade 16 miljarder dollar på det. Och ni som bara lyssnar på detta, ni får gå in och kika sen på den här grafen som jag visar nu. För här ser vi då hur dagstidningarnas intäkter började falla på eftertextmarknaden. Och hur Craigslist är den blå kurvan där, hur de ökade massivt. Det som är spännande här, det är att när det här inledningsvis ser ut precis som ett vanligt så, marknadsövertag. Ni vet, en ny aktör kommer in och tar över marknaden och i övrigt ser allting likadant ut. Så är det två olika skalor här. Den ena skalan är miljarder dollar och den andra skalan är miljoner dollar. Så att vad som i praktiken hände, det var att under loppet av 4, 5, 6 år så förändrade Craigslist eftertextmarknaden i USA från att vara en 16 miljarder dollars marknad till att bli en 100 miljoner dollars marknad. Är ni med på vilket fall det där är? Och det här behöver vi fundera på, för att när vi flyttar saker ifrån den fysiska världen över till den digitala världen, så har vi alla möjligheter att sänka transaktionskostnaderna, att göra saker och ting billigare på gränsen ner mot noll. Det finns en bok av Chris Anderson som heter Free på det temat som man skulle kunna läsa. Även om han drog det lite för långt där, så är det ändå intressant att tänka att ganska mycket i vårt samhälle kanske kommer till en nivå där det kostar mer att mäta och ta betalt för det och hantera transaktionen än att faktiskt skänka bort det. Han nämner el som ett exempel.
vatten skulle kunna, ja ni vet så här. Och nu skulle jag bara vilja att du funderade på hur världen ser ut runt omkring dig. Och vilka marknader, vilka tjänster, vilka funktioner det finns som du idag betalar för, som egentligen kanske skulle kunna kosta noll. Och vad det i så fall betyder. Kul på det.